Animator Reborn här med Vanessa denna onsdag för en dagens outfit, eller en OOTD. Alltså outfit of the day. Det var ett tag sedan vi sågs och jag skulle kunna börja gå in på alla anledningar och sådär, men jag vet att ni egentligen inte är intresserade, men jag tänker ändå att det känns bra att få förklara sig lite. Att det inte beror på att jag har skitit i er. Utan jag har verkligen velat göra filmer. Men tiden har tyvärr inte funnits till faktiskt. Eller tiden kanske har funnits. Men orken har inte riktigt funnits. Jag har börjat ett nytt jobb. Så det är mycket information. Och det är mycket att ta in. Och sådär. Så jag har jobbat ungefär 2 veckor. Så det är därför jag kan klara av att göra film nu. För att jag har börjat komma in i det. Men det är några tuffa veckor kvar. Men sen så ska det nog inte vara några problem, hoppas jag. Jag hoppas ju att i och med att den här filmen kommer ut nu. Att jag ska ha tid att göra filmer. Men framförallt ork att göra filmer. För att i och med att jag har gått från en typ av anställning till en annan anställning, så har jag haft lite, men jag har behövt gå upp tidigare på morgonen och jag har behövt liksom, vilket har gjort att jag har fått svårare att somna på kvällen, vilket har gjort att jag har haft väldigt trött dagen efter på grund av att jag inte sovit på natten, fått huvudvärk när jag kommit hem från jobbet och då har jag inte orkat göra någonting. Så det har blivit liksom lite av en ond spiral, men nu börjar jag komma ut ur den, hoppas jag. Spiralen alltså. Och ja, så nu ska jag sluta babbla om det här. Och fokusera på den här lilla sötnos. Det är alltså Vanessa som är här idag i blått. Och jag har aldrig insett hur söt hon är i blått. Så jag tror att det här kommer vara en ny favoritfärg på henne. Så hon har ett litet, eller ett ganska stort, pannband. Med en blomma på. Hennes hår ser ut som jag vet inte vad. När det är utsläppt, så hon behöver ha någonting i håret. Sen har hon... Jag måste bara visa. Hej, sötnos. Sen har hon en sån här krage på... Jag vet inte vad jag ska säga. One piece. Det är bara en del. Och den är lite stor för henne. Och den är blå. Och sen är det blommor. Här. Vid bröstet. Och sen är det som... blommor lite överallt här på nederdelen. Och sen är det, vad säger, veckat vid fötterna. Så passar bra denna sommardag, fast det är nästan höst nu. Men just idag var det faktiskt väldigt varmt om man jämför med vad det har varit tidigare dagar den här veckan. Och till det så fick hon en liten nalle som matchade outfiten. Så, det var faktiskt allt för den här gången. Och jag hoppas att vi ses imorgon. Det skulle ha kommit en alla mina Reborns film förra torsdagen. Men det var, då hade jag migrän den dagen. Så jag orkade faktiskt inte göra någon film. Och sen hela veckan blev bara, ja, katastrof. Efter det sen. För att då hade jag sovit dåligt och så. Ja, jag ska inte gå in på det igen. Men i och med att jag hade migrän en dag, så har jag svårt att somna. Och då blir jag tröttare dagen efter. Och sådär. Så det är en hel spiral som tar ett tag att komma ur. Men nu har jag förhoppningsvis gjort det. Så då tackar vi så mycket för att ni har kollat på den här filmen. Så ses vi imorgon. Hej då!